Sjung lite på botten annan då. Nej. Du kommer igen. Jag vet inte. Lite. Jag känner den. Jag känner den. Jag känner en båt. Vad heter hon? Anna. Och vad kan hon göra? Hon kan banna alla. Hur hårt? Men vad hände den dagen han inte trodde fanns? Ja, det hon har. Vad hände med kanalerna? Alltså, sattes den i balans? Ja, det är den. Ja, men vad var hon då? Hon var ju en riktig snygg tjej så här och... Nej, nu kommer det, lyssna! Ja? Vem säger det? Det är inte jag. Tjena, har du gett dig? Hur mycket har du gett dig? Den är helt sjukt! Go!